vidare. Vilka funktioner har vita blodkroppar? De skyddar oss från infektioner och sjukdomar. Vad är blodplasma? Den är genomskinlig och består av proteiner, vatten, salter, druvsocker, vita blodkroppar etc. Vilken funktion har blodplättar? De ser till att blodet tjocknar, levrar sig för att hindra blödning. Blodet inte ska in igenom. Vad är artärer, vener och kapillärer? This video is not gonna be too long by the way. It's gonna be around maybe 8, 9, 10 minutes, I don't know. Vad är artärer, vener och kapillärer? Kapillärer är små fina blodkärl som tränger sig till alla vävnader, celler etc. De kopplar vener till artärer. Det är den största, vad är aortan? Det är den största kroppspulsådern som leder blodet från hjärtat till hela kroppen. Vad är klaffar? Klaffar? Öppnas och stängs hjärtat. Våra effekter till eller av ett högt blodtryck. Det
till att blodkärlen och hjärtmusklerna förstörs. Man kan få en hjärtattack etc. Varför blir en AIDS-sjuk person så känslig för infektioner? Därför att dennes immunförsvar har försämrats av AIDS-sjukdomen. Detta leder till att det blir mycket lättare att få infektioner i kroppen. Vad är blodgrupper? Ta reda på hur antikroppar i blodet avgör vilka blodtransfusioner som kan göras. Blodgrupper innebär att olika människor har olika typer av blod med olika antigener. A, B, AB och 0. Vad är EKG och vad kan en läkare göra eller höra med ett stetoskop? Vad är EKG? EKG är elektrokardiogram. Med elektrokardiogram kan lära undersöka hjärtats elektriska signaler och hur hjärtmuskeln arbetar. Med ett stetoskop kan läkare kan höra ifall klapparna i hjärtat fungerar som de ska. Ge exempel på vad ett blodprov kan visa på. Ett blodprov kan visa om man har innebär blodcancer. Åderförkalkning och hjärtinfarkt. Blodcancer innebär att de vita blodgrupperna okontrollerat och blir för många. Åderförkalkning. Det är när fett och kalk lagras i blodkärlens väggar så att det blir trånga och stela. Hjärtinfarkt. När ett blodkärl i hjärnan täpps till av en blodpropp så kallas det för hjärtinfarkt. Hjärtinfarkt. Varför tror du att så många människor i Sverige och i andra välfärdsländer drabbas av åderförkalkning? Hur kommer det sig att åderförkalkning kan orsaka flera olika sjukdomar? Skriv och berätta. Varför vi i Sverige och andra välfärdsländer drabbas av åderförkalkning beror på att vi har mycket mat och tillgång till mat. Vilket gör det där mycket fett. När man äter mycket fett och kanske inte tränar bort allt så kan man få åderförkalkning. Många som röker kan också få åderförkalkning. För att undvika åderförkalkning så kan man äta nyttigare, träna och inte röka. Åderförkalkning kan leda till flera sjukdomar eftersom kolesterol samlas på insidan av blodkärlet, vilket leder till att det blir svårt för blodet att passera. Kärlkramp, blodpropp och hjärtkranskärl, hjärtinfarkt i parentes. Det kan också leda till smärtor och kramp i benen så kan leda till att man måste amputera benet. Vilka är njurarnas viktigaste uppgifter? Och exempel på sjukdomar som kan upptäckas med urinprov. Hur bildas urin? Njurarnas viktigaste uppgifter är att filtrera blodet som reglerar även kroppens vätskebalans och blodtryck. Urinet bildas av njurarnas avfall, ämnen som njurarna har filtrerat bort. Tillsammans med vatten, avfall plus vatten, blir urin. Med ett urinprov så kan sjukdomar som diabetes, njursjukdomar och urinvägsinflammation upptäckas. Vilka ämnen som filtrerar bort njurarna? Vilka ämnen filtrerar njurarna bort? Och vilka blir kvar?
för att filtrera bort restprodukter som urinämnen, gallfärgämnen och främmande ämnen som inte kan, som kan vara medicin och vaccin. Det njurarna inte filtrerar bort är blodkroppar, större molekyler, proteiner och socker. Vilka uppgifter har levern? Att rena blodet genom att göra giftiga ämnen är mindre giftiga. Lagra blodsocker i form av glykogen. Producera galla som bryter ner fetter till fettsyror. Producera insulin som håller balans av sockerhalten i blodet. So, that's all questions and I gotta study for this. So, and also I'm so sorry, I posted a small video. No, it was like, it was not even a video, but I wrote in the description, or I wrote in as the name of the video that I was gonna live stream at 6, or 18 Central European time, but that's not gonna happen. That should be in 45 minutes, and I'm so sorry, but I can't do that because I need to study. I need good grades on this. Good grades on this crap. Sorry. I'll try to stream tomorrow, maybe? No, maybe Saturday would be a better option to stream on. Yeah, I'll do that. I'll stream on Saturday. So, enjoy yourself. Go to sleep and relax. And, watch this video over and over so I can have the YouTube money. No, I'm kidding. I barely get any money from YouTube. It's kind of depressing. But yeah, I'll see you in my next video, or the live stream.